utveckling med lokalt engagemang. Det är precis vad LIDE-metoden är. Kommunikation, rådgivning och överförbarhet är i fokus. Och besluten om hur EUs medfinansiering används tas genom samverkan mellan invånare, föreningslivet och offentlig sektor. Vi avslutar nu den andra perioden för LIDE inom landsbygdsutvecklingsprogrammet för Åland, där 81 projekt har fått möjlighet att förverkligas under 2016-2022 med nästan 1,9 miljoner euro i finansiellt stöd. Hälften av dessa projekt har fokuserat på samhällsutveckling och kunskapsökning. Genom investeringar, folkbildning och erfarenhetsutbyten har de bidragit till ökad gemenskap och attraktionskraft. Några av våra skärgårdskommuner har utarbetat bobarhetsplaner, en form av lokalekonomisk hållbarhetsanalys för mindre öar, för att identifiera tillgångar och utvecklingsmöjligheter. Andra har redan identifierat behoven och skapat platser att träffas i närområdet och utvecklat verksamheter för att stärka föreningslivet och sammanhållningen. Men att träffas idag behöver inte alltid betyda ett fysiskt möte. Under covid-19-pandemin blev behovet av att anpassa sig tydligt. Några projekt satsade därför på att öka kunskapen om digitala verktyg för både unga och äldre. Projekt som involverar åländskt kulturarv, som båtbyggen, segling, mat, dans och musik, har spridit kunskap om traditioner och bidragit till att bevara den åländska identiteten för nästa generation. Samtidigt har nya verksamheter skapats så att barn och unga, nya invånare och besökare kan uppleva atmosfären hur folk levde förr. Och på tal om besök, flera samarbeten kring utveckling och marknadsföring har både lett till nationella och nordiska evenemang på Åland och fler besökare utanför säsong. Den andra halvan av projekten har haft en tydlig inriktning på temat natur och miljö. De har skapat utvecklade besöksmål i naturen för fritid och rekreation, som till exempel utsikts- och rastplatser, vandringsstigar och andra hälsofrämjande utomhusaktiviteter. Att ha en nära tillgång till vacker natur är något både vi ålänningar och våra besökare värdesätter högt. Men ett rent vatten och en god biodiversitet är en förutsättning. En fjärdedel av projekten har därför fokuserat på miljöförbättrande åtgärder för att minska näringsutsläpp, främja biologisk mångfald och att ställa om till en mer fossilfri energiförsörjning. Andra projekt har haft syfte att öka medvetenheten om miljöfrågor. De har inspirerat till multifunktionella åtgärder och lärt både barn och vuxna om småskalig odling, stadsodling och om alternativa metoder som aqua och hydroponi. Tusentals personer har varit involverade i projekten och närmare 40 000 frivilliga talkotimmar har rapporterats in under de senaste åren. Att mäta de långsiktiga kringeffekterna av projekten kräver djupare analys. Men en sak är säker. LIDE-metoden engagerar och får människor att arbeta tillsammans mot gemensamma mål.